nu idag eftermiddagen bara. Så det var som att sova. Det var som att sova. Med kompisarna. Thank you.
Jag linner med henne. Mm. Den stämmer. Ja. Thank you.
Jag har inte köpt den liksom, så jag har kommit. Men, nej, men. Jag lutar sig. Jag har inte exakt.
vägen till Sen var det ju bara en stor rullad om